nu. Dagens nästa gäst är en författare som omhändertogs när hon var liten och bollade sig mellan fosterfamiljer och ungdomshem. Men hon överlevde sin uppväxt och nu har hon skrivit en bok om den. Harry! Harry! Jag kollade på det där! Mike! Han håller på så där igen! Lugna dig, Carmen. Jag säger till honom. Sluta prata, jag ska öva. Jag måste prata! Här har jag förstört tvn igen! Det var min tur sen. Vi sa bäst av tre. Kom här, din lilla pusunge. Vänta så ska jag fixa bilden. Ge tillbaka bollen! Ge hit den nu då! Kom igen nu då! Lägg av! Harry, alltså du får inte leka med den där. Nej, det är inte en omgång! Ge mig den tid. Ja, där! Stilla! Tack! Du! Jag har ju sagt att du inte får leka med tv. Vem bryr sig om Trey Speaker? Tack, jag... Nej! Man kan ju inte bara sitta och vänta. Det är Tracy. Det måste ha varit väldigt svårt. Hörni, kom hit, kolla! Vadå, vem är hon? Det är Tracy Beaker. Oj, jag bor kvar hos henne. Och som tur hon bodde här förut. Är hon filmstjärna? Nej, hon har skrivit en bok. Mike känner en kändis. Vad är det som är så kul? Vem bryr sig om Tracy Beaker? Kolla då! Den unga författaren Tracy Beaker. Jag gav ut den själv. Jag har 2000 exemplar som ligger här. Jag kan komma över med ett läsex. Hur många tror ni vill ha i så fall? Ja, jag är på tv nu. Ja, om ni gillar den. Ett ögonblick! Ursäkta, när man är på tv vill alla få tag på en. Okej, jag bokar 10 ex. Tack och hej! Jag kommer! Tracy Beaker? Ja, som det står på omslaget. Du är gripen. Tracy Beaker kommer tillbaka. Har du betalat bokförlaget Självtryck för att trycka 2000 exemplar av din bok med Camilla Lawsons kreditkort utan hennes medgivande? Ja, men hon är min mamma. Att använda andras kreditkort utan medgivande är ett brott. Kem kommer inte ha något emot det. Kolla, där är hon. Så här står det. Till Kem, tack för ett fint liv. Ring henne, det kommer vara okej. Det tror jag inte. Till kortutgivaren sa hon att du stal pengarna. Det måste vara ett misstag. Frank, har ni sett Liam idag? Nej, vadå då? Det har inte hänt honom något, Toby. Det är bara hans fosterföräldrar som undrar var han är. Ska jag leta efter honom? Nej. Han är sen till maten bara. Han är säkert på väg hem. Var är allihop? Det var du som hade vakten. Jag var i telefon. Åh, oh, de måste städa efter sig. Kolla! Jag vet. Och, ti! Hallå, båda två, städa köket, nu! Om en stund! Lily, du ska gå till köket. Någon har tagit på sitt armband. Men, hörni, köket är stökigt. Det där är Poppy. Det är mitt. Hörni, ni tjejer. Varför kan ni inte försöka dela? Dela! Ni måste ställa i köket. Nu med detsamma. Tjejer, sluta! Sluta! Grabbar, hörni, kom här nu. Ni måste fixa köket. Kom! Det är inte mitt.
se upp. Akta så ingen gör sig illa. Hörrni, hörrni, sluta. Sluta. Nu får ni sluta bråka. Nu räcker det. Sluta båda två. Men det är mitt armband. Nej du, du går ingenstans förrän hela köket är städat. Jag menar allvar. Hallå, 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 hallå. Vapnen ner. Safira, köket. Vad är det, Gus? Hallå! Det är jättestökigt i köket. Inget fäktande inomhus. Oh. Ja. Mike, mer personal. Ja. Jag ska anmäla er för att ni slösar min tid, för det här är slöseri med tid. Ungen blåste någon ner på tvättomaten. En femtelapp blev det. Men jag tvättar ju åt honom. Ja, och färgade alla hans kläder rosa. Det här är brottslingen. Kolla själv. Glöm mig. Namn? Jaha, det är nog första gången det var tyst på honom. Parkera honom där. Så får han tänka efter. Det är mycket som händer här. Så du säger inget? Är du en hemlig agent och skyddar din identitet? Tidsresenär som inte vill förstöra framtiden? Eller bara en som är rädd för föräldrarnas reaktion? Om jag säger att jag är hemlig agent blir jag tvungen att döda dig. Ja, det är klart. Så vi kör på fosterföräldrarnas reaktion. Oh, du vill inte höra. Du också? Jag är liksom här för att jag har skrivit en bok om det. Tog polisen dig för att du skrev en bok? Hur dålig var boken? Det kostar 69 spänn att få veta. Berätta för dem vad du heter. De kommer ändå få veta. Det är bättre om de hör från dig. Ja, jag vill bara köpa lite tid. Liam heter jag. Tracy. Hörru du, du är en kul kille. Du ska få veta mitt namn. Beaker, följ med här. Stop your fooling around. Pengar. Mitt kreditkort funkar inte. Jag har redan missat en flight. Jag bara måste ta mig till flygplatsen. Jag beklagar. Vänta. Jag kan tyvärr inte hjälpa. Du. Jag måste hjälpa nästa gäst. Jag har $9.23. Men om du lånar mig $3 till bussen så lovar jag att försvinna. Nej, nej. Jag... Nej. Vänta. Vänta. Kan jag hjälpa Ja, det är det. Gripen? Redan? Vi brukar gripa brottslingar, Miss Lawson. Men jag pratade ju med kortutgivaren nästan alldeles nyss. Alltså, jag vill bara att Tracy skulle få sin läxa. I en cell. Ja, jag förstår, men... Någon som stulit 60 000 ska faktiskt sitta i fängelse. Tracy är ingen tjuv. Egentligen... Ja, jag tror faktiskt att jag kommer ihåg nu. Ja, jag tror nog att jag sa att hon fick använda kortet. Åh, jaha. Även om ni måste betala hela summan på 60 000. Ja. Nej, ja, jag vet inte. Ja. Miss Lawson. Då har jag ett förslag. Jag har pratat med din mamma. Och på vissa villkor drar hon tillbaka sin anmälan. Oh,
Ja, hon är inte galen. Första villkoret. Du betalar tillbaks pengarna. Såklart jag skulle betala tillbaks. Jag skulle bara sälja några... Andra villkoret. Du hjälper till på en tidning som jag är inblandad i. Jag är lite för gammal för att sälja tidningar. Där skulle behövas en krönika i veckan för de yngre. Du har ju skrivit den här. Du duger nog. Se det som samhällstjänst. Ja, visst, okej. Okay. 500 ord i veckan som sagt. Deadline varje onsdag. Om du inte uppfyller villkoren kan du bli åtalad för bedrägeri. Förstår du vad jag säger? Liam, hur många gånger ska jag behöva hämta dig så här? Ingen aning. Om det finns en övre gräns kan jag ordna med någon annan. Det finns inget kul med att hamna i finkan. Fosterföräldrarna kommer få föreläggande om att ersätta mannen för kläderna. Tack. Kom då, Liam. Dags att ta konsekvenserna. Din soskontakt kommer också. Tracy! Hej! Vi såg dig på tv här förut. Bra gjort med en bok. Åh, tack så mycket. Åh, tänk vad tiden går. Hur mår Cam och Gary? Cam mår bra. Men vi pratar inte om Gary. Ja, tråkigt. Så kul att se dig. Hörru Liam, du kan lyckas i livet. Om du kör färre listiga upplägg och blir lite mer lik Tracy Beaker. Jag är lik Tracy. Vi har båda åkt in. Gav du ut boken själv? Med Cams pengar? Tracy, kunde du? Cam är ju författare, hon hajar. Jag betalar tillbaka när böckerna är slut. Oh, Tracy. Du Mike, det är säkrast att fortsätta med listiga upplägg då, tror du inte det? Inte? Alltså, prinsessan Lily, prinsessan Rosie och prinsessan Poppy drog ut i den stora skogen och förvandlade sig till jättefarliga tigrar. Då plötsligt dök upp en elva framför dem. 5 minuter till, Lily. Okej? Okay. Jag vet. Bra. Här har du. Godnatt, tjejer. Godnatt. Och sen sprang alla iväg och jagade Gina, den stinkande häxan. Kreditkort. Är det därför jag stängde av telefonen? Jag fick be redaktören att betala min hotellräkning. Jag undrar om du fattar hur förnedrande det var. Bäst för dig att du har en väldigt bra förklaring. Är det möjligt att du stal mina pengar för att trycka din bok? Tracy, kan du inte svara nu? Jag ringde på mobilen, den är avstängd. Du måste ringa mig så fort du hör det här, okej? Var är du? Jag är så arg på dig så jag vill skrika. Nu ringer du mig genast, Tracy. Annars vet jag inte vad jag gör när jag får tag på dig. Jag har bett dig flera gånger att ringa tillbaka. Jag vet hur du kan uppföra dig, men det här är bara för mycket. Tracy, jag pratade just med en polis. Jag visste inte att du var gripen. Vi får prata om det här imorgon, okej? Som du vet så kommer det här ge påföljder.
När Maj kommer hem pratar vi igenom vad det ska bli. Nej, men jag fick vara ute. Inte så här sent. Jo, men Mike sa att jag fick. Tror du att jag ljuger? Bestäm själv. Du, det här är inget fängelse. Nej visst, det är synd vet du. För att i så fall skulle jag inte behöva hålla sån koll på dig. Vad gjorde du? Inget. Och var var du? Ingenstans. Vem var du med? Ingen. Okej, det låter jättekul. Jag hoppas att det var värt straffet. Gå nu. Gå och torka håret. Vem är det? Jag är en vän till Mike. Ett ögonblick. Jag beklagar. Han är inte här nu. Kan jag hälsa något? Jag måste träffa honom. Jag har bott här. Jag vet inte när han kommer tillbaks, men du kan komma tillbaks om en halvtimme eller någonting sånt, okej? Okay? Vänta. Du kan väl komma in och vänta. Där är det varmt. Tack snälla. Mm. Jag hämtar en handduk. Mm. Som var med på TV. Varsågod. Oh, tack. Kom här. Så. Hur länge var du här då? Kändes som för evigt. jag sa ju att det var hon. Hon är berömd. Har du bott här förut? Hur lång tid tog du skriva din bok? Åh, du författaren. Förlåt, varför sa du inte det? Jag var först. Hörni, ni ska inte vara uppe. Nej. Men vi hörde att hon var här. Det var jag som sa till dem. Om jag köper din bok, får jag din autograf då? Den är nog lite för dyr för dig, Carmen. Så, men jag köper den när jag hinner så får du låna den, okej? Okay? Tack snälla, Tracy. Den brukar kosta 69, men du kan få den för 60. Det var generöst. Jag skulle vilja ha en, men jag har inte råd. Tigg inte, Carmen. Det gör jag inte. Ingen fara. Men jag är ledsen, jag kan inte ge bort dem. Det gör inget. Jag lånar Ginas. Ja, men nu hörni. Hoppisen, kom igen. Nej, jag vill också säga något till Tracy. Hon har inte berättat om någon var i TV ens. Okej, okay. Den första som kommer i säng får veta hur det var på TV. Vänta på mig. Förlåt, mitt fel. Du var på TV? Ja. Ja, det är Safira. Gömde sig bakom en jättestor ek. Och trollet hoppade fram bakom trädet. Hans vårtiga näsa dallrade i månskenet. De tre prinsessorna skrek och så sprang de för livet. Hittar de på sagan? En ny varje kväll. Flickorna kan inte somna om inte Lily är där. Jag försöker bryta den vanan. Lily? De har inte somnat än. Jag vet, men de somnar snart. Pussa dina systrar godnatt, okej? Okay? Godnatt Poppy, godnatt Rosie. Godnatt tjejer. Kom igen. Godnatt Lily. Tracy, vad gör du här? Jo du, hon hjälpte mig att lägga alla barn. Jag tror att hon måste använda någon magi för puff, sov alla. Ledsen, det tog en evighet att lugna Liams fosterföräldrar. Hur mår Liam? Bara bra Frank, du. Gå tillbaks till din säng. Det gick visst inte så bra med Cam då. Slängde hon ut dig? Nej, han drar först. Hon är på väg från New York. Tja, du måste ju träffa henne till slut. Förlåt, vad har hänt? Tracy använde mammans kreditkort för att ge ut sin bok. Vi stötte ihop hos polisen. Jag betalade tillbaks. Anmälan lades ner. Så du menar att det var okej då? Gina,
Hon gjorde ett misstag. Jag fattar inte att jag lät dig hjälpa mig med att natta barnen. Vill du sova här natt? Det skulle nog inte vara så populärt. Strunta i Gina. Jag avgör. Ja, du vet var allt finns. Ses imorgon. Safira, va? Mhm. Vad gör du? Det var min ensak. Bli snyggt. Kommer du söka bildestet? Du är väl snart 16, eller? Mm, drygt ett år kvar. Sen drar jag. Jag vill också bara härifrån. Det verkar ha gått bra för dig. Du har typ blivit kändis, va? Varför har du kommit hit? Jag tänker aldrig komma tillbaka. Ja, så sa jag. Men du vet, ibland känns det faktiskt rätt skönt att komma hit. Har du hål i hela huvudet, eller? Hej, tv-tjejen. Hej, skrivbordskillen. Det var min idé! Du spiller, jag tar den. Vad gör ni? Tjafsar om vem som ska ta upp Tracys tekopp. Ja, ja, men ta upp den allesammans. Okej, men jag får bära. Bra. Knuffas inte, jag spiller! Tracy har gått utan att säga hej då. Hon kanske är i duschar. Nej, vi har letat överallt! Ja, ja. Kan inte hjälpas. Du vet hur upptagna författare är. Man kan aldrig veta vad de hittar på härnäst. Jag trodde väl att du var här. Varsågod, gumman. Jag undrar vad jag ska göra. När är Cam tillbaka? Vet inte. Nu kanske. Jag måste bevisa att jag ska betala. Ja, du har ju 60 spänn som du tog av Gina för boken. Hon blev jätteglad för det förresten. Mike, jag har inga kvalifikationer men jag behöver ett jobb. Ja. Vi behöver någon, Gina. Och du sa ju själv att hon var bra med ungarna. Mike, hon hamnade nästan i fängelse. Det var ett misstag. Anmälan lades ner. Hon skulle göra ett jättebra jobb här. Tror du? Vi behöver en behandlingsassistent, inte en unge till. Hon växte upp här. Hon fattar vad som pågår. Jaha, och det gör inte vi.
Ni har inte märkt hur det är med Lilly. Det är hon som inte kan sova utan sina systrar. Vet du vad? Jag tror att Tracy har rätt. Klart jag har rätt. Det är inte bara Poppy och Rosie som hon har hittat på sagor för. Vill du träffa Mike? Var det därför du sov över? Ja, typ. Jag skulle inte sova här om jag hade ett stort fint hus. Jag har inget stort fint hus. Men nu måste du ha, för vi såg dig på TV. Jag fick inte betalt för det. Jag måste jobba som alla andra. Varför måste du jobba om du är en sån känd författare? Ja, men just det. Tracy? Tracy? Förlåt. Förlåt mig. Jag ska betala tillbaka vartenda öre. Ja, det ska du. Och här är första avbetalningen. Jag har fått jobb. Var? Där ni hittar mig. Nej. Jag ska tillbaka till soptippen.